Du loggar in med ditt golf-ID och lösenord. Har du glömt det kan du enkelt skicka efter ett nytt. På startsidan får du en snabb överblick över din golf. Innan du tagit grönt kort hittar du snabblänkar till teoriwebben och spelprovet och kan även se hur långt du har kommit om du registrerat ett godkänt spelprov. När du har tagit grönt kort får du istället en snabb överblick av din golf. Längst upp ser du din hemmaklubb och din nuvarande handicap. Och lite längre ner hittar du kommande ronder som du har bokat in.